Det finns munfönster för dig. Mm. Du får filma ganska rakt så jag får med fönstret. Tydligen ska det här vara jättelätt, sägs det. Fast det inte är lätt. Jag är skeptisk. Om jag säger så. Idag så har vi en ny filmare. Ja, får jag visa. Ja, visa. Jag! Ja, Svea! Idag. Nu är jag som filmar mamma. Ja, annars brukar det vara jag som filmar dig. Eller Björn. Ja, nu ska vi se. Ska vi mäta här hur lång... Mm. Jag får inte in en mätgrej här. Så jag får måtta lite på egen hand. Ja. Tydligen ska det bara vara att klippa och sen ska man klistra. Så nu hoppas vi. Ja. Så är det så här dubbelhäften. Om ni undrar varför ni ser en planka där så är det för att så vi kan hålla upp mitt fönster. Det ska bli såna här sen. Men vi börjar med att sätta upp nätet för andra satt så dåligt. Och sen nätet, myggnätet i här. Som har suttit där innan. Ja, precis. Tyckte ni att det blev fint? Skriv i kommentarfältet. Du är för sjuk. Vad har vi saxen då? Saxen. Var? Här. Dan, dan, dan. Magen. Dun, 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 dun. Så. Hon klipper bort det som inte ska behövas till i fönstret. Exakt. Som mamma gör nu. Vi tar och klipper i hörnet först. Det här är väl inte exakt så som man gör, men det var enklare att klippa nerifrån. Ja. Man ska egentligen nog klippa uppifrån. Jag misstänker att man ska klippa... Det är innan man sätter upp det. Men jag vill veta, vi har lite ojämna fönster. Storlekar. Ja. För vi har, det här är ett vanligt fönster. Fast de har satt åt fel håll. Ja, precis. Om man tittar på hur det går ut. Nu klipper jag ut lite extra här ifall man vill spänna det. Ja. Och sen, egentligen ska det vara så här fönster där man kan öppna åt sidan. Som ni där. Ja, precis. Därför ni det ser dem där. Det ska vara likadant som ditt andra fönster. Ja, ni ser dem där. De ska sitta där eller där. Alltså utanför. Mm, ja, precis. Fast det gör inte det. Nej, men det jag antar att det är för att taket är så lågt här. Mm, så här uppe, det ser ni. Det är bara 1,65 i mitten, ja, vill tilläggas. Vi har en planka, sen har vi bara tak. Det är inte en planka, det är trä. En stock. Stock som håller upp vårt tak. Ja. Den ser du igenom ditt tak. Ganska mysigt, men det är lite svårt att sätta upp lampor. Så... Ja, och så om man vaknar på morgnarna, som jag, som bor här.
uppe. Mm. Då slog man i huvudet. Slog du i huvudet i morse? Nej. Men... Du är väl tillräckligt kort för att... Ja, men om man ja, är om stor. Vi skulle vara här. Ja, Björn framförallt. Ja, därför de måste göra så här. Böja sig. Så. Man ser inte man... här att det är myggnad. Det man... vart väl jättebra. Ja. Och så drar man då, kan man ju dra lite extra så här längs kanten så man vet att myggnätet... Nu gjorde jag det ganska spänt. Mm. För nu är det så här. Nu ska vi se om det här funkar då. För tanken är då att man ska kunna... Öppna det. Där. Genom att bara dra så här. Mm. Nu och sen är det bara att trycka fast det igen. När man vill. Ja. Nu skulle inte det funka så bra, säger vi. Vi säger att jag har gjort fel. Så har vi mer. Mm. Men korbobandet sitter ju fast då. Ja. Det behöver vi då inte... Fixa. Fixa om. Nej. Då lägger vi... Ja, vi har allting här. Ja. Vi har ju extra korboband. Ja. Som satt fast i mamma förut. Mm, det sitter fast. Som är där. Sånt här. De här har vi. Ja, de ska Björn sätta fast. För att, eller jätte här, både pappa. Jag och Björn. Både jag och... Men då kommer ni nog också få se det här. Ja, men då kanske jag inte är med. Ja, det är du säkert. Men för just nu så ska vi, när vi sätter upp dem, så är vi tvungna att ha två. En som håller upp fönstret och en som äter in krokan. Genom att fönstret går åt det där hållet så åker det ner hela tiden man släpper det. Ja. Så jag kan inte ta bort plankan. Som sitter där. Men vi vill det. Ja, jag vill inte ha plankan där. Men, det är lite onödigt att ha plankan där, ja. Men det hade varit roligt om plankan var osynlig. Men vi ska göra då att du får två sådana där krokar. Nu lägger jag den där så vi vet att den är. Två stycken krokar, en på varje sida. De där. Ja, en här. Och en här. Ja. Som håller upp fönstret då. Mm. Ska vi göra. Så vi slipper den fula plankan. Som är inte är så ful. Ja, den är inte jätteful. Men det är ju finare krok. Ja. Då kan, om ni ser de där hängena. Mm. Så kan man sätta fast det. Om de var jättelånga. Så kan man sätta fast på dem. Till och sen ner den. Nu blir det så här lite. Nu tar vi fula. Då var vi klar. Yay! Nu är det bara krokarna kvar. Men det hjälper Björn till med sen. Men det filmar vi också. Mm. Nu så. Det gick ju lite så där med fönstret. Vi satte upp nätet, satte dit korbobandet, allting gick jättebra. Korbobandet vill inte fastna ordentligt. Så det rasar av hela tiden och myggorna kommer in ändå. Så nu har jag skaffat mig en AC till dottern som vi ska få upp då. Men det vart i alla fall kontentan av det hela.